Hjärtligt välkomna till 2016 års utdelning av Publishingpriset. För sakligt tonläge i starka, trovärdiga berättelser, återhållsamt och gastkramande. Vinnaren är Läkare utan gränser 2015. För tredje året i rad. Helt fantastiskt. Vilket arbete. Hur många här har varit inne på deras sajt förresten? Ja, kan säga. Den är värd att besöka, verkligen. Otroligt. Hörrni, ja, vad säger man? Tredje året i rad. Hur lyckas ni med detta? Ja, men det är ju framförallt ett fantastiskt material. En fantastisk organisation att jobba med. Det slår det mesta. Vi har ju tillgång till inte bara det svenska materialet utan även det internationella. Så när vi har ringt till Paris och Bryssel och sådär så har de ju verkligen ställt upp. Det här priset måste ju liksom, vi måste tacka framförallt då Läkare utan gränser som år efter år är de verkliga hjältarna bakom det här priset. Och verkliga hjältarna ute i världen och som står upp för människovärde och humanism i dessa tider och vägrar kompromissa och vägrar hålla tyst om de oförrätter som äger rum. Så att, tack Läkare utan gränser och bli månadsgivare allihopa. Tack så hemskt mycket. Stort grattis!